Thomas Gullabo Jansson, du har kört mycket rally för det. Ja, jag har hållit på i 20 år. 20 år. Ja. Så att det har blivit några tävlingar och många mil. Ja. Ja, nu åker du på andra gear och det tycker jag är det bästa sen. Andra? Ja. Ja. Så att man får lite mer driv genom hela svängarna så att man kan utnyttja dubbarna så mycket som möjligt. Det är väldigt platt så det är ja. Svårkört, ja. Helt klart. Så det är gear på tredje, har inte för sig? Nej, det tycker jag inte. Okej. Ja. Ja, där kan du ge lite mer gas. Och sen kan du... För... Ja. Ja. Nu kom du ut lite långt. Ja, det var det jag tänkte. Bra. Sen... Du lugnar ner lite grann här borta. Det var bra tycker jag. Så bra. Det som går finslipa, det är ju spårvalet lite grann. Ja. Hur känner du själv tycker du? Jag syns jag kör för brett. Jag tänker rallyförare och rallycrossförare, de ska väl försöka köra mest möjligt rätt utan att få mycket sladd och ja. Ratt emot. Ja. Är en teori jag har då. Det är klart för att då får du ju bäst driv. Ja. Och så åt rätt håll så att säga. Vad ska jag göra då Thomas? Ja. Jag tycker att du ska ta mer höjd i kurvorna i så fall. Ja. Kör lite mer racing i den med asfalt. Ja, precis. Sälj om det är snö. Ja. Ja. Ja, det ser. Nu känns det mycket bättre här. Jag tror att du har betydligt högre fart också igenom. Yeah. Jättemjukt och fint. Så det kan nog många tänka att man vill ju ge mer fart än man följer. Och det är inte alltid det är... Det mest effektiva? Nej. Här kan vi ge fart. Här kan man ge gas. Samtidigt kommer den här svåra svängen här borta som jag tycker är väldigt dum. Kan du faktiskt släppa gasen för att få ut bilen med och styra? Du var inte lika långt ut nu? Nej, det var du inte. Mm. Här kan du gå ut och ta lite mer höjd där, men samtidigt måste du in också. Ja, då kommer jag till lösningen där. Ja. Jag tycker inte om att åka bil. Tack så god att du sitter på. Ja, det... Har du rätt? Det, ja, har du rätt Thomas? Ja, det är ju så fin bil det är ju. Nej, det är väldigt, väldigt glatt är det. Det är, man tror inte att det är så glatt som det är, men ja, du kör riktigt bra tycker jag. Ja. Ja, men det är väldigt hyggligt att höra. Det hade du inte räknat med att höra från mig då. Jag kör så lite bil så jag tänkte här har mycket att hämta, men det har jag helt säkert ändå. Det är mycket att hämta här. Vill du åka en runda med mig då? Ja, gärna. Vi får se på läromästaren. Det må vi se. Jag använder lite broms här. Jag vet inte om det är bra eller dåligt. Du är rallyförare, det bör du veta. Experiment. Trean bara för det. Ja, det var det du sa, jag inte ska göra. Nej, det var inte jag som gjorde det. Det var bilen. Ja. Ja, men det är grönt. Det är grönt, Thomas. Några varv till så hade du kört lika... Du tror det? Ja, det tror jag. Ja.